Existerar inga kvinnliga lyssnare. Hej, du har inte hotat massa barn på gården nu? Yes. Vad säger du? Ja, det är massa barn som är jätterädda för dig på gården. Jag undrar, det är väl vem du... är jag pratar med? Ja, det ska du skita i, kärringjävel. Nu, det är massa barn som är jätterädda för dig nej, på gården. Nej, men jag tror att alltså du har kommit fel nu. Nej, du. Nu ska du inte snacka skit i min mun. Utan nu är jag som ska snacka skit i din mun, eller hur? Vart, vilken gård pratar du om? Ja, du, det vet du nog lika bra som jag vet. För du vet väl, du vet väl att barnen inte tycker om ja, dig, hallå, ja. Eller hur? Hallå? Hallå? Vem pratar jag med? Jo, jag vill prata med din kärring, tack. Med min kärring? Ja, med din kärring. Ja, men det är väl normalt. Vad är det som är normalt? Det är väl normalt att kalla henne för kärring om man är gammal som du. Eller? Du, hur mycket har du druckit ikväll då? Men stopp det, skölgåse. Vad sa du? Vad är det frågan om egentligen? Ja, det är så att du vet barnen på utanför huset. Barnen utanför huset? Ja, de är rädda för din kärring. Är de rädda för min kärring? Ja, hon har hotat dem tydligen. Ja, det är det jag har hört i alla fall. Ja, men du tar i häcken. Tar i häcken. Hotar du mig nu? Hotar du mig? Skithög. Vad säger du? Fan, hotar du mig nu? Men vad är du är ju inte frisk du. Du har ju problem. Har jag problem? Det är du som... Jag hotar i alla fall inte det. Jag säger bara att din kärring håller på att hota barn. Och då nej, håller du hot. Nej. Här är ingen som hotar någon. Varken barn eller någon annan. Jo, det måste vara några stora fel på dig, hör du. Och dra någon annan vals för någon annan. Hörru, och så slutar du överhuvudtaget och ringer. Hörru, herr Hotberg. Nu tycker jag att du är väldigt otrevlig mot mig. Hörru. Jävla gubbjävel. Nu.